Välkommen till vår fantastiska värld av halvädelstenar. Ett barn fyller sin mugg med blanka vackra stenar. Ett enkelt förslag att presentera stenarna i din nöjespark. Ännu ett sätt att presentera stenarna i din park. En attraktion omtyckt av både unga och gamla. Afrikastenar från Valbo, Sverige. Webb, afrikastenare.com. Tel, +46 70 359 88 49. E-post, info@afrikastenar.com. Av Brits Design.